L'Oréal, Paris eller Vittal Nutri-Gloss. Efter två tvättar börjar man redan se resultat och lite mängd ger bäst effekt. Oh damn. What is it, dog? I forgot it's Mother's Day. Didn't get a gift for her. Hur känns det? Jo, det känns lika mjukt som cashmere just nu. Det känns redan bättre. L'Oréals nya shampoo för långt och glanslöst hår har äntligen kommit på marknaden.